Ja, mina vänner. En fantastisk tid. Aldrig har stämningen varit så stressad och uppgiven inom Stockholmsbyråkratin. En i sanning, alltså i verklig sanning som beskriver verkligheten. Alltså. Det har aldrig funnits en bättre tid för mänskligheten. Faktiskt. Korruptionen är ett gissel. Det är onsdag, det är den 3 februari. Och på onsdagar brukar vi ägna oss någonting som numera är känt som onsdagsmys. Ja, det finns <laughs> Det finns lite att ta i tror jag. Och det är ju fantastiskt i de här tiderna. Fantastiskt. I samband då, eller i, så att säga, det finns en viss omvänd proportionalitet där med humörsvängningarna när vi så att säga går från misstro då och, och också lite uppgivenhet där framförallt. Det har det varit också men nu börjar det fästa i grunden. Det kan vi vara helt säkra på och kvittorna de fullkomligt regnar in. De riktiga verifikaten på att eh, har man sett, det blir som vi har sagt och det rullar dit det lutar som aldrig förr. Det här är en mycket speciell situation i tillvaron. Vi ska som vanligt börja med att tacka er för att ni gör det ni gör eller gör vad ni gör och eh, det gör ni fantastiskt bra. Verkligen! Kanon! Och eh, som sagt att ni får era vänner att följa den här kanalen, att prenumerera på kanalen, att ni skänker gåvor på Swish och Patreon och som sagt att ni fördjupar er. Där har ni, på KarlNordberg.se där har ni gjort jättebra insatser nu ska jag säga och det gör en enorm skillnad att ni läser inner mer på ämnena för att få mer bredd på perspektiv. De blir djupare samtidigt också. Ni har en större utgångsyta att korstabulera ifrån. Ni har bättre referenser för vad ni upplever i det här. Och det är naturligtvis otroligt bra. Det är fantastiskt. Det är väl ingen sådär Ja, det spelar egentligen ingen roll om vi börjar nu, för nu, nu kokar det in då på ett mycket trevligt sätt. Vi har ju den här historien med Myanmar där som blir en militärrevolution och många har ju faktiskt gjort analogin då att det verkar vara någon form av militär... Ja, så att säga. Inveckling eller man kan väl säga att det är någon form av militär intervention i den amerikanska inrikes och utrikespolitiken just nu, kan man säga. Och som vanligt så kommer vi knyta ihop det här så att det konvergerar så här lite trevligt. Och min sann om vi inte får med både allt ifrån Antifa till jag vet inte vad, till Nobelpriset. Och det är väl nästan som man undrar varför inte Antifa redan har fått Nobelpriset vid det här laget, om man ska vara lite fräck i formuleringen då kanske. Hur som helst, det är dags nu att känna glädje för det som kommer, för det kommer. Och det kan ni se om ni tittar. Och naturligtvis märker ni av då att Stämningen på andra sidan staketet den blir mer frustrerad. Trollfasonerna blir mer vulgära och så vidare. Men som sagt, det är inte mycket att bry sig om. Så vidare. De sitter där de sitter av en anledning och ja, det är bara de själva som kan hjälpa sig själva därifrån. I Myanmar så är alltså statsledningen den här famösa kvinnan som eh, har fått Nobels fredspris. Det är ju en lång räcka med händelser och man kan säga så här att om eh, Nobels fredspris ska vara någonting så är det ungefär som är Biden-administrationen som är utsedd nu. Det är någon form av eh, brottsregister och när det gäller Nobels fredspris så saknas ju inte exempel på övergrepp mot mänskligheten i de sammanhangen. Och när man gör den analogin så kanske man egentligen ska tänka på, men kan det finnas fler pris, det gör det naturligtvis också då, naturligtvis litteratur är ett sånt pris, ett opinionsbildningspris, det här ska ni tycka om och så vidare. Och sen har man ekonomi då med den här larviga myten med att det spelar ingen roll vad betalningsmedel är för någonting. Den här fina ekonomiska teorierna som Milton Friedman och John Maynard Keynes har etablerat, de är verkligen hållbara i botten. Det är inga skojare det här alls alltså. Och Man kan väl säga så här att i, i dagens läge finns det väl anledning att misstänka att vissa Nobelpriser även i medicin då eller kemi har vissa anstrykningar av opinionsbildningsinitiativ i sig om vi säger som så då, utan att för den skull Snacka skit om Umeå, men eh, som sagt det ligger i farans riktning. Vi kan väl säga så här att Sergej Lavrov har tagit upp Umeå i alla fall i, nu här och det är väl kanske något som är ett tecken i tiden då. Och det var ju nämligen Umeå som analyserade den här novitjokk-historien som man sa att Alexand Alex Navalny Navalny utsattes för och det är som sagt det är någonting som är en otroligt märkligt ställningstagande från svensk sida med avseende på hur det är reglerat med de här kemiska stridsmedlen och hur de är registrerade. Förekomsten av ämnena alltså. Så en del av de här är ju faktiskt farliga på riktigt alltså. så och Ja, det kanske man ska ha i åtanke att det kan komma surt efter eller rätt sagt. Det får nog vara mycket förvånande om det inte kommer surt efter. Å andra sidan kan man säga så här. Det är näppeligen möjligt att hålla Sverige som så att säga, land till ansvar för vad ett fåtal har gjort. Och därmed kan man ju inte säga så frånhända ansvaret heller från befolkningen att faktiskt ha varit extremt jävla intellektuellt lat. Och där har vi vår så att säga insatsdefinierade, det får vara slut med det här nu. Och eh, ja, det går ju som sagt lättare, men de allra mest frustrerade då, de kanske vi inte ska lägga för mycket energi på förrän de har lugnat ner sig en smula. Och det här kommer ju naturligtvis ske då i en glidande skala så här. Och det handlar som vanligt om den här jävla manegen då som måste vara krattad. Opinionsbildningsunderlaget så att säga, alltså själva manersbotten den måste liksom vara mottaglig för det här, den kan inte vara stensatt liksom om man ska hålla på och så någonting. där. Det fungerar inte. Utan det måste finnas lite mylla för det här. Det kan inte finnas kompakt motstånd bara. Det är ingen bra idé. Och det går med bra hastighet. Det är naturligtvis så att det dras på utomlands ännu mer nu. Och vi ser att Ann Linde träffar Sergej Lavrov och och läser man mellan raderna i vad som sägs där så sägs det en hel del intressanta saker. Det ska man ha klart för sig i det här och det är inte så att Ryssland vill Sverige illa. Det förstår man också i de här sammanhangen. Dock är det ett problem med den här så att säga, lilla falangen som har betett sig som de har gjort som till en följd av att befolkningen har varit lat. Det är en lite annan fråga men man kan ju säga så här att ett viktigt styrmedel för den djupa staten i de här sammanhangen, det har ju alltså varit det här EU-projektet som alltså i grunden är ett gammalt CIA-projekt. Och det här sitter ihop, intimt förknippat med de här figurerna som vi går igenom på den här föreläsningen som jag tjatar om hela tiden och det låter kanske lite tråkigt men ni har ju gått om tålamod som vanligt. Ja, men i alla fall. Nu börjar man ju då utomlands ifrån, då, till exempel från Ryssland säga då att, och även från engelska medier då som, ja, förstår att klockan är slagen. Så, och det är så att man börjar tänka sig att det kanske är bättre att ha bilaterala avtal med Ryssland till exempel och så vidare och kanske inte har riktigt så mycket överstatlighet som man har haft i form av EU, för vi går ju faktiskt inte att rösta på de här EU-byråkraterna. Och vi ska komma tillbaka till det igen naturligtvis, miljoner gånger till och framgent. Och eh, som sagt, de här byråkraterna, de är ju inte folkvalda. Det är ungefär som Stockholmsbyråkrater, de är inte heller folkvalda. Vi ja, kan väl tänka oss att om man tittar, vad finns den äldsta modellen på den här förvaltningen någonstans? Ja, men det är väl som det är här då, kan vi säga. Det blir liksom inte mycket kvar. Och eh, det finns, kom här idag eller igår, så magnifika exempel på när man tar fasta på det här och eh, visserligen med någon form av stackel på. Eller möjligen med någon form av stackel på, ska vi säga också, för vi är inte säkra exakt på hur Joe Biden tillsätter enligt brottsregistret där. Det kan ju vara så att han till och med tillsätter de som faktiskt inte gör som Demokraterna önskar. För alla kan ju se det här nu att förut var ju ja, någon som förtjänstfullt påpekade att det har blivit en skillnad någonstans ute i den breda massan, så här, förut var Trump orange och dum, ja, då var han bara dum. Nu är det ju faktiskt, nu är han mindre hår men dum, är han lika förbannat. Men skillnaden är, håret försvann men nu är... Ja, ändå Joe Biden, han är också dum faktiskt, det är ju så. Det här blir ju inget bra, det fattar ju de Och det är ju delar i det här paketet då, när den här opinionsbildningsmanegen ska krattas, underlaget alltså. Och när tiden är mogen för att information ska kunna ta sig emot, då kommer informationen. Det är lite som när läraren, höll när eleven är redo, då uppenbaras läraren. Det kan man ju faktiskt göra en liten analogi till i det här. Och eh, som sagt, det börjar bli snack om att lämna EU, för en för svenskt vidkommande. Och det hörs inte så mycket från de politiska leden däremot, det hörs mera utomlandsade det finns röster i Sverige för den delen. Och vi vet ju att det är ju inte sådär skitmånga politiska partier som för i den delen. och Till exempel inte Sverigedemokraterna som en gång var, så att säga, eller i alla fall påstod till det nominella värdet att man var antiglobalistiskt engagerade. Men det visar sig ju sen då hur det är naturligtvis. Och som sagt man kommer inte in i horhuset med mindre än att man har så att säga svurit den eden. Och det är väl bara att konstatera det att det är förmodligen inte minst korruption där den har suttit längst och den sitter djupast där helt enkelt. Det är bara så. Vi har väl möjligtvis någon ja, stund kvar här med det här. Ja. COVID-10 historien då. Den är ju minst lika intellektuellt död, den frågan. Som frågan med betalningsmedlet. Det är liksom färdig, det, det går inte, man kan inte komma någon vart liksom. Det, det, alltså att falla i det här, det, att börja diskutera då, ja, ränteswoppars bra eller inte bra eller om man ska diskutera de virologiska djupare aspekterna på och virusforskningens historia och kattens mellanfotsben och bla, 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 bla. Specialismen i sin prydo, det vill säga det saknas övergripande referenser till något annat. Han hade rätt om att kattens mellanfotsben hade den här funktionen och den höll för det och det. och, det och det. Då har han rätt i allting. Så är ju liksom tankemönstret implementerat i befolkningen och det här måste man liksom få bort lite grann. Det är när ni klarar så att, säga, att lyfta, eller när folk klarar, befolkningen eller människor, klarar av att lyfta blicken lite grann och ta ut referensvärdena på längre sikt, hela tiden, i tid och rum. Då får man en bättre beskrivning av verkligheten. Vi kan ju tänka oss att eh, det stundar intressanta veckor framåt inte minst den kommande veckan. Kommer naturligtvis som alltid bli mer intensiv än vad den här som ändå inte har kommit längre än till onsdag. Och eh, det är klart att eh, folkbildningsprojektet om det växlar nu lite så skedet skeendet eller i skedena då så kan man väl säga så här att nu kommer det gå mera rakt på mål. Alltså nu kommer det inte bli lika omskrivet så att säga för att komma, utan det kommer det gå rakt fram och komma till den punkten det skulle då. Det kommer bli, annars, Tidigare har jag varit större och större omvägar för att väva in där så att säga, för helheten då. Och eh, Donald Trump, han ska då utsättas för ett riksrättsförfarande och naturligtvis blir det en otrolig diskussion på, eller många trådar då blir då om hur så att säga, den konstitutionella grunden ser ut för det här förfarandet. Och, och, men det, det kan man säga så här, det sätter liksom stopp någonstans. Han ska, då ska man, för han ska bli fälld överhuvudtaget ska man ha två tredjedels majoritet i senaten och det har man inte. Så det, det är inte aktuellt. Och sen kommer man då, jo men ifall han inte ska kunna komma tillbaka till något ämbete vidare och sådär. Nu, Det finns två parametrar. Det ena det är då liksom att ja, frågan är om den här konstitutionella grunden med att ha en stat som inte är inflyvad i Amerikas förenta stater som säte för styrningen alltså. Det är ju liksom, det är ju lite aber. Det är precis, det är, det är precis som med, eh, det, eller med City of London och med Vatikanen. Det är ju liksom, samma princip och vi skrev, vi skrev om det här för inte vet jag, men över tio år sedan. Och de här, och de här, vi hade ju ofta de här tre personerna då med drottning Elisabeth, och så hade de tre olika mössor på sig då. då. Någon kungakrona och någon och så där. Ja, och sådär. Och är ju och så hög hattgubbe där också. Med stjärnor på Stars and Stripes och sådär. här. Det här är som sagt inte riktigt det det är frågan om. Alltså. Utan här är det frågan om att några har begått brott emot befintliga lagar, det är vad som är frågan. Inte Donald Trump, utan andra. Och det ska exponeras. Sen ska konstitutionen, i den mån det krävs, anpassas till de krav som den här tiden kräver av en konstitution. Det finns ingen möjlighet, som jag har sagt hundra gånger tror jag, men alltså så att de som författade konstitutionen skulle ha en idé om att det moderna kriget skulle ha det utseende det har i form av, med informationshanteringen, på den tiden var det faktiskt mera kulor och krut som utgjorde kriget och det slutliga argumentet då för vad det här var för någonting. Nu är det inte det längre, nu är det information. Då har man inte fortfarande inte förstått att det är dags att människan då tar, den moderna människan tar ett steg nu från att vara då filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli då filosofiskt idealistiskt orienterat, så bli, ja, intellektuellt emotionell då istället. Alltså tänka efter. Inte få raseriutbrott i samma utsträckning som tidigare då. Va? Det, om man inte har förstått det än, då kommer man hamna kraftigt på efterkälken i förhållande till omvärldsutvecklingen. Det är helt säkert faktiskt. Och det här är ju som sagt ingen sak man löser på en kvart, sådär bara. Det här är någonting som tar tid och känslor tar tid att uppleva, känslor tar tid att bearbeta, känslor tar tid att förstå för individen. Och Då kan man väl någonstans kanske tänka sig vikten av att man faktiskt tar till sig den här typen av och sen hjälper till att sprida det. Det, det är ju någonstans så att vi som förstår det här mer då, om vi ska uttrycka det som så. Vi, vi, har ju liksom, vi, vi får ju lida av att vi inte har varit tillräckligt bra på att förmedla det här, som i det som har varit tidigare. Och det kanske vi inte ska, så att säga, sitta nöjd med. Det kanske var, är lite dumt. Utan vi ska nog faktiskt göra precis så mycket som vi någonsin kan, för att få, så att säga, en bättre utveckling. Det är nog ganska bra. det är Pinsamt naturligtvis när eh, de här olika vaccinhistorierna kommer och eh, när den här ja, opinionsbildningsprofeten G.V. Persson då, när han inte opinionsbildar för aktierna, så sitter han och, eller ligger han och krälar i en gyttjepöl av självömkan och ja, jag slutar vänta på vaccinet. Jag lärde i corona långt innan dess. Det är en jävligt dyster situation, säger Leif G.V. Persson. Ja, vi är så ledsna G.V. Perfekt alltså. Ja, men alltså det är en del... Det är... När man lånar sig till sånt, eller rättare sagt när man är tvingad och lånar sig till sånt skit. Då kan man säga så här, då har man förmodligen några saker ytterligare i bagaget som man inte har talat om för alla. Det förefaller, för jag tror inte att han är så där riktigt så dum i huvudet. Alltså logiska kedjor det är ju i alla fall någonting han kan hantera i en rimlig utsträckning. Men, men det där vet jag inte om jag tror var sådär jättefrivilligt. Det verkar lite konstigt helt enkelt. Och det är väl så att säga ett ganska tydligt tecken i tiden på var vi befinner oss någonstans. När de folkkära börjar och drar det i den ändan. Och ja, vi har ju det vi har i det här och vi har de här utrikespolitiska frågorna som styr inrikespolitiken då och utrikesdepartementen är beroende av sina underrättelsetjänster och underrättelsetjänsterna är beroende av en telekominfrastruktur. Och så kommer vi tillbaka i alla de här delarna och eh, kriget i Afghanistan har Sverige naturligtvis varit inblandat i då. Och eh, vi ska inte glömma bort Alcoa då till exempel. Aluminiumtillgången, tillgången, aluminiumfyndigheten där är ju ganska så stor då. Och eh, kriget i Afghanistan har kostat amerikanska skattebetalare då 2 biljoner dollar då och gjort eller tagit i anspråk ett antal människors liv då, militärpersonal och så vidare. Och Det här är ju ingenting som Ja, egentligen har någonting annat än mer lidande och att narkotika har kunnat fortsätta. Eller inte bara fortsätta, utan har kunnat växa enormt över tiden. Och alltså, sett ur ett djupare tidsperspektiv så är det ju otroligt. Var det verkligen den utvecklingen som man eftersträvade? Verkar inte det lite konstigt? Det verkar ju rent ut sagt stendumt att betala då så mycket pengar och offra så mycket militär personal för att det ska... Men det är, det är absolut, allting har bara gått så ända in i helvete fel hela, hela den resan. Och, och, och syftet har varit i princip omvända. Och det är ju liksom inte så att det här har hållit på i fem minuter, va? utan det har ju hållit på rätt länge. Och, och ändå har man knappt lyckats upptäcka det, påstår man. Men ursäkta mig! Det verkar väl kanske inte sådär jävla troligt om vi säger som så i alla lägen. Eller kanske inte i något läge rent utav. Och det är naturligtvis så att det här går ju bara bättre för här underlivsporslin då eller The Delawarean Candidate som vi kanske ska uttrycka det som istället. The New Sweden alltså, The New Sweden Candidate kan man också säga. Och den symboliken är naturligtvis någonting som någon har tänkt på. Det får vara slut med det där med att lustiga sammanträffande, det här har ingen tänkt på. Det är då man blir lurad, när man underskattar folk. Och är det så att någon har tänkt, att lurar sig själv här nu. När man säger att man gör det enkelt, nej han har inte tänkt på det där. Då får man nog titta om man ser att han kan ju ha tänkt så här och sen får man titta, om han har tänkt på något mer än den här människan? Eller han eller hon. Vi får inte vara misogyna. Ja, ja, det är bistra tider för här underlivsporslin i alla fall och det är bistra tider för den djupa staten i Sverige. TV4s intäkter har gått ner med 1,3 miljarder kronor och vinsten och närmast salveras under corona året 2020 jämfört med 2019. Nedskärningar står för dörren och möjligen kan man väl tänka sig att eh, det är någon som har börjat lägga sig i det här. På ett handfast men inte så synligt sätt och det är inte de som normalt sett verkar utan att synas i den meningen. Som har varit i alla fall. Och eh, det är väl ett betyg så gott som något när DI publicerar den nyheten gällande TV4 och då måste man i alla fall klara av att gå så långt att man tittar på ägarstrukturen på TV4 och DI och ser om den möjligen, alltså, möjligen kan ha någon koppling vidare i det här för de som motarbetar globalism och så att säga motarbetar den djupa staten som är en global företeelse. Och om man inte lyckas hitta den ägarstrukturen som så att säga understödjer den typen av globalistiska strävanden och den ägarstrukturen, ja då är man illa ute. Det bör man klara av nu helt enkelt. Man, alltså, det är ett minimum helt enkelt. Och då har vi den här idén med om någon har lagt sig i någonting här. Ja, det här med Swedbank och Swedbanks vd ber våra kunder om ursäkt. Hm. Vi kommer tillbaka till den här frågan. Den kommer liksom hänga lite svävande över oss. På något märkligt vis. <laughs> den kanske sitter ihop med exekutivordrar och penningtvätt. Finansiering av terrorism. Finansiering av verksamhet som ja, strider mot den amerikanska konstitutionen och de amerikanska vallagarna. Kan det vara så också? Och ja, var vi ett visst datum så skulle ju då en viss, så att säga, statliga restriktioner eller så en viss konfiskation höll jag på säga, men i alla fall, det skulle frysa en massa saker. Men för den skull kan man ju inte låta befolkningen lida. Ja, men eh, i alla fall så har det gått lite trögt med kommunikationen när det gäller IT-tekniken då för Swedbank och de jobbar stenhårt och med en väldig fokus på att leverera bästa möjliga tillgänglighet. Säger då den här vd Jens Henriksson och det kan man väl säga, det är säkert sant. Nu aktar sig de för att ljuga. Det är helt garanterat. Helt, helt, helt garanterat. Men det är inte hela sanningen tror jag. Och det finns ingenting som pekar på att det är hela sanningen. Däremot finns det en hel del som pekar på att det är något annat. Mm, men det kommer vi tillbaka till. Men tänk på det här med Swedbank nu, vad det här kan vara för någonting också. Och det är inte så att de inte läser skrivkunniga på ja, NSA och de här olika instanserna i USA som så att säga har förstått den konstitutionella grunden och vad som har förevarit under väldigt lång tid i amerikanska valprocesser. Och hur det här har utgjort ett brott. Eller utgjort brott i en helt otrolig omfattning alltså. Och med, med det sagt inte att det är mer eller mindre någon annanstans. Men om man nu håller oss till ett ställe där man, så att säga, ha, ha, där man tar fasta på det och bestämmer sig för att göra någonting åt det. Så utgår man därifrån. Och där har vi naturligtvis även då det här fina exemplet med Mar och den här donnan som har fått det här opinionsbildningspriset i fred. Där har vi naturligtvis samma telekominfrastruktur som man har på alla andra av de här ställena. För någon som, men den har ingenting med någonting att göra som vanligt inte. Och den kan framförallt inte pyssla med avlyssning och hålla på med bakdörrar som Huawei är då anklagade för att kunna göra. Eller göra. Ja, så kan inte gör göra helt enkelt. Det är bara så. Ja, och, och de har aldrig pysslat med... Visserligen är de eh, anklagade och eh, ja, på en rad olika... och dessutom fällda i några sammanhang också då med... till exempel när Department of Justice fick en kontrollfunktion av dem så här lite hygligt? Då kan man väl säga så här att det verkar ändå som att de kan hålla på lite med, det med Om man tittar på Lukashenko till exempel eller om man tittar ja, med Gulnara Karimova och det här i Uzbekistan och så vidare. Det verkar ju ändå som att de har hållit på lite grann kanske ändå. Inom något enstaka till, för läser man historieböckerna så det är det alldeles uppenbart att de finns inblandade i det här, Men det är säkert inte så. Svenskar är snälla och fridsamma och vill alla andra väl, bara de tjänar på det själva. Så. Ja... Men ska de tjäna lite mer, då kan de andra lida lite också. Så, så kan man säga faktiskt. Och det här är ju... Ja, vad ska man säga? Om det är bara Eriksson kan man säga att det finns en förgiftad kultur. Men nu är det inte bara Eriksson i den här, ja så att säga, Investorsfären som håller på på det där viset. Man kan säga att trots löftet, SEB lånar ut miljarder till miljöbov och så vidare. Och man då lånar ut i de här kolkraftverken för att tjäna pengar. Man gör inte av välvilja, det är så, så. Man ger inte bort någonting här inte. Och ja, vad ska man säga? Vad ska Greta säga? Hon kanske borde säga något nu, som inte hennes farsa hade skrivit. Och man kan väl säga så här att Greta, hon har en lätt väg ur det här om hon bara vill faktiskt. Men det är nog också upp till henne själv att visa att hon vill det. Hon kan ju faktiskt säga så här. Att jag älskar min pappa. så jag har För han ville att jag skulle göra så här. Då har jag gjort så här. Och sen är det inte mer med mig det. Och sen får Svante Thunberg ta tag i det här istället. Det är ingen som kommer klandra i, alltså Greta för den sakens skull. Det är faktiskt så. Hon kan gott säga vem det är som har så jag ser, fått henne att göra det här och sen är hon ur. Vi ska se då att eh, den här analogin med Greta kan man säga så här att det gäller ju även Hunter Biden naturligtvis. Om vi ska ta ett hopp då till andra sidan Atlant. Naturligtvis, Hunter Biden kan säga som det är i det här. Varför gör han inte det? Nej, det är nog inte läge för det än. Det här måste spelas ut som det gör. Men man kan säga så här att när Hunter Biden har spelat in alla de här, ska vi säga rätt så, uppseendeväckande filmerna och så vidare. Och eh, det är ju ett överspel i den meningen så att det liknar ingenting. Så kan vi nog utgå ifrån att eh, det ligger en planering bakom det, faktiskt. Och möjligen är det väl så att eh, Joe Biden får ta allting på sig. Eller i alla fall en väldigt, väldigt stor del av det. Hunter Biden kanske ska ha en del, det vet inte vi hur mycket han har på sig helt enkelt. Men vi kan konstatera att, eh, så att säga, själva skuldbördans fördelning är nog inte riktigt. Den slutliga som vi kan tänka oss, det måste finnas ett antal förhandlingsled och så att säga, förskjutningstider i det här. Eller moment i förskjutningen i alla fall. Så, och ja, det är väl eh, naturligtvis tjurigt på Arsenalsgatan 8. Och ja, det är väl en Också en ganska given så här, Wallenberg drar i bromsen 700 miljoner mindre till forskningen. Efter det här med utdelningshistorien då. Det är... Stackel på i den delen. Det är ingen risk. Och återigen, man startar inte sådana här projekt med att försöka välta den djupa staten utan att ta hänsyn till, i alla fall de helt uppenbara grejerna man måste ta hänsyn till. Och återigen, det är inte så att det är de värsta jävla äggen som sitter på planeringsdetaljerna som strateger. Det är det inte alltså. Alldeles säkert inte. Och då kan ju bli lite svårt att förstå att ja, men hur kan de planera så där mycket och tänkt efter? Det kan ju inte jag. Eh, nej, just det. Det är väl det som är själva grejen. Man får liksom acceptera någonstans att de har ju ett informationsunderlag då som gör att de har ju helt andra perspektiv på en rad olika frågor. Och har det som enda sysselsättning i tillvaron. Det är liksom olika saker rakt av och det måste man faktiskt, ja, förstå. EU är ju sådär lite halvseg tillställning just nu och det är som sagt var ett gammalt CIA-projekt och när EU-stungviktar då hotar att stämma AstraZeneca för förseningar i leveranserna, då bjuds det upp till dans big time. Alltså det är Belgien, det är Frankrike och det är Tyskland det handlar om. Och det är naturligtvis inga, man musklar inte sönder de tre länderna som enskild firma. Liksom det går inte. Inte ens om man ett något större aktiebolag så att säga. Omsättningsmässigt så har man en chans mot de staterna. Det finns inte på kartan. De kan tråka ur varenda krona ur det där läkemedelsföretaget. Och skjuta processerna, dra dem så de här svälter ihjäl. Och sen hålla på med sanktioner samtidigt som de tappar ekonomisk kraft. Det är inte en möjlighet att ett Sånt enskilt vinstmaximeringsföretag har en chans mot tre stater om de här staterna bestämmer sig för det. Det finns liksom ingen möjlighet. Så är ju rättssystemet i det här systemet, funktionsmässigt. Och ja, då kan man väl tänka sig så här, men för att, och man kan ju säga så här, för att få smärta till skada kan man ju säga så här, att när väl då de här leveranserna som aldrig kom blir, så att säga, för då kan man ju säga att det finns ju den ekonomiska skadan för det här i de här länderna när inte, så att säga, vaccinet levereras i tid. Det är ju en fråga då, då stämmer man för den då. Men så kan man ju säga så här, för att göra det här ännu lite bättre då, skulle man ju kunna tänka sig då att, jo, och när den tvisten är avgjord då det här, stackars vaccinföretaget som inte är så stackars då utan heter AstraZeneca, då har lyckats kanske överleva så långt, så kan man ju alltid säga så här att, och, och hantera de här ekonomiska skadorna för de här länderna då, då kan man ju säga så här, då vore det ju för förargligt om det skulle visa sig att vaccinet är värdelöst. Då börjar det allt om igen, fast då är det annan så att säga grund för talan i det. Så man kan säga så här, det där är så definitivt stopp som det behöver bli. Det är ingen, ingen på AstraZenecas juristavdelning som tror att det här är några bra processer att köra. Det är alldeles säkert faktiskt. Det är, det är ingenting att diskutera i den delen. Och ja, det är naturligtvis plats i korgen som gäller med en sån signal. Nu gäller följande. Och eh, ja, det rapporteras i västerländska medier. De som klarar av att läsa lite grann kontextuellt eller mellan raderna då, förstår att så här har det inte alltid låtit precis. Det är ju en enorm skillnad mot bara tre, fyra månader sedan. För att inte tala om före covid-19. Det är stor skillnad helt enkelt och eh, för att göra det här Ännu löjligare då naturligtvis, så i USA som är då naturligtvis där här brottsregisterkavalkaden som spelas upp nu, eller korruptionskavalkaden, så kan man ju säga så här att... Och på tal om då Hunter Biden, så kan man väl i någon mån säga så här att när den utnämnde, eller nyligen utnämnde, chefen för den delen av justitiedepartementet som alltså, hanterar Hunter Bidens eventuella kriminaliteter har advokatfirma tillsammans med Hunter Bidens försvarsadvokat. Då kan man säga så här, då får man en ny dimension på jävsfrågan helt enkelt. Det är så jävla pinsamt uppenbart att man undrar, ska det verkligen behöva dras till sådana ytterligheter för att folk ska stå? Och den bedömningen gör man uppenbarligen alltså. Så trögt är det i huvudet på befolkningen i allmänhet eller så dåligt är underlaget eller myllan i det fallet då för opinionsbildning. Man måste dra det till sådana övertydligheter alltså för att det här ska få fäste. Och eh, ja, och det låter ju för jävligt när jag säger det, jag vet det, men det handlar alltså inte om att få 51 med sig, alltså det handlar om att ja, vi ska ha några fåtal procent som drar med sig resten upp till ja, kanske 20 procent då. Och då, det förstår jag alla att det, totalt sett i det här landet så är vi ju rätt många som ser, i alla fall anar att riktningen på det här Sen kan man väl säga så här, att någon mer djupsinnig så så här, geopolitisk strategisk analys, det finns ju inte att tala om i det här landet, utan det är ju så så här, mer banalt. Och det är ju tyvärr också på då, så att säga, den vakna sidan då, eller om man ska säga, att säga, den uppvaknande kanske då. Och ja, här, när man har med sig de här 20 procenten då, då går mest resten med av sig själv. Alltså, de kommer aldrig ifrågasätta det där på det viset. Och så är det alltid i paradigmskiften och det här förstod redan en gubbe som heter Pareto för väldigt, väldigt länge sedan. Så det är inga så här konstigheter på det viset. När det kommer till då de här äh, grejerna i rohingya-folkmorden och så vidare. Men, äh, Ja, vi kom ju ganska snabbt tillbaka. Vi sa ju det från början att det skulle inte förvåna om vi hittar Dominion här snart. Och det var ju faktiskt så att man hade redan hittat Smartmatic i det här. Det är alltså programvaran till Dominion-maskinerna, den, den var redan klar så att säga. Så det var väl inte kanske, det var lite, lite larvigt att säga så. Men det var i alla fall, så gjorde vi i alla fall. Mm. Och ja, det är ju lite som det är när alla så att säga, parametrarna i den situationen i Myanmar går igen i USA. Då kanske det är ägnat att skapa eftertanke hos någon. Och återigen, allt handlar om opinionsbildning. Har man den med sig kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig kan man inte göra någonting. Och ja, som sagt, jag har sagt det några gånger idag dag redan, så det gäller ju nu att få med sig de här. Då ska vi inte kanske Först och främst lägga krutet på de som är mest känslostyrda för att slå ner dem bara i de intellektuella skorna. Det kanske är lite dumt. Och då vi gjorde ett försök, då tänk Ådalen 31. Myanmar, Pride, Metoo, Smartmatic försökte vi med då som kedja. Och eh, ja, det var ju många som reagerade men vad ska vi säga, det var inte så mycket så, följ, följder i kedjan på det viset. Men, Ådalen var ju någonting som gick ut på att eh, svensk militär inte skulle kunna användas mot befolkningen, sa man. Man kan vända på det också och säga så här och titta på USA. Amerikansk militär har som uppgift att försvara befolkningen och konstitutionen. Man kan säga konstitutionen och befolkningen om man vill i den ordningen. Mm, det är alltså ett konstitutionellt försvar. Poängen i det, det är att militären ska hållas opolitisk. Precis som polis och rättsväsende bör vara opolitiskt. Och därför skriver vi Tänk Ådalen, Mayanmar alltså. Vi ser samma sak, militärkuppen där. Vi tänker Pride. Vi tänker på ÖB. Pride, ja, ändå lite politiskt va? Lite grann tror jag. Eller? Jo, något lite, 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 lite. Det är det nog. Ja, och, och vi har Metoo med Mustchefen. Det kan inte vara så på allvar att Mustchefen i det här läget. Mustchefer brukar för det första inte dyka upp i Dagens Industri. Det händer inte. Jag kan inte tänka mig att det hänt någon gång förut. Och ska vi säga för tio år sedan, då visste inte någon vad fan en Mustchef var ens. Knappt. Och så har vi då Smartmatic som sista punkt i den räckan eller den kedjan då. Och sen har vi Dominion och med Dominion så har vi gjort Soros, vi har Balkan, vi har Carl Bildt och när har Navalny. och så vidare och så vidare så här. Och det gäller ju att göra de här kedjorna i längder då. då. Längderna blir då djupen på perspektivet i den meningen. Så. Och det är någonting som måste så att säga utvecklas hos väldigt många människor. Det är inte så jävla många människor, men det måste göras i alla fall. Och eh, vi har ett tecken till exempel på hur man har tänkt och planerat i det här. Och eh, man hade då tidigare då när Joe Biden var vicepresident så gick nordkoreanska ledaren Kim Jong-Un, han gick ut och sa att eh, Joe Biden var en galen hund som skulle bli ja, slagen till döds med en pinne, helt enkelt. Så man kan väl säga så här, det var ju en tämligen klar avspisning av alla ambitioner att försöka spela det här på något annat sätt än vad det möjligen skulle kunna göras. Då då. Så kan man säga så här. Det är inte så lätt då att backa ett sånt uttalande opinionsbildningsmässigt, för det handlar ju om opinionsbildningen här ute. Det är det det handlar om. Och, och det går inte att närma sig Kim Jong-Un sen för Joe Biden. Så redan här någonstans måste man ha klart för att Joe Biden skulle vinna. Eller så att säga, hur man skulle spela ut det här valet, ska jag säga. Det måste varit klart redan då. Ja, men kul va? <laughs> ja, men så. Ja, och så där får man faktiskt tänka lite grann, då går, annars går det inte ihop det här. Och eh, det är bara så det kan vara. Och eh, ja... Jens saker ja. i Ungefär samtidigt med det här med Kim Jong-Un, för det är ju ganska bra, vi håller oss så vi ser, så att säga. Ja, vi ser i alla fall tiden. <laughs> Eller över rummet i tid. Parallella grejer då. Och då kan man säga så här. Jens Saak är alla vi som följde det här då på den tiden hon var då. Sådär talesman för Vita Huset. Så var vi i alla fall eniga om att det var den mest osympatiska, dumma jävel som gick och uppbåda. över det här kriget i Syrien när hon höll på. Alltså man blev ju... Han var trött med blev på det där alltså. Och ja, jag vet inte hur mycket hon själv förstod på den tiden. Det var i alla fall... Vi hade det intrycket i alla fall. Hon var nog rätt uppriktig på den tiden. Nu är saken helt annorlunda. Det är alldeles, alldeles säkert nu när hon blir på nytt då talesperson för Vita huset. Och där kan vi säga så här att när hon säger så här till reportrarna i Vita huset att jag behandlar reportrar som borde så att jag är en vanlig människa på ett dårhus. Det kan man säga kanske. Momo har varit dum i huvudet förut alltså. Men, men, men då såg man i alla fall att hon försökte ljuga. Sådär. Det, det var liksom ingen snack. Hon mörka och hon hade sig liksom. Och, ja, man kunde ta reda på sakomständigheter sådär och man kunde beslåna med. Det var, ju inte, det var inget svårt alls. Alltså. Så det, men det här. Det kan inte vara så, jo visst det kan man ju tycka att det ligger väl någonting i det på något sätt då. Och möjligtvis är ju reportrarna som faktiskt tror på det de gör, de är ju dårar. Så är det ju. Det är väl inte, mer, det är inte mycket att säga så här, de är bedårade av den här lögnen som de lever i. Så det är väl i och för sig inte så tokigt, men jag är inte säker på att det är liksom opinionsbildningsmässiga, eller den opinionsbildningsmässiga effekten av det här uttalandet är just i samma riktning, det är inte samma riktning som tidigare. Hon har bytt riktning nu. Det här, är ju liksom, det här slår ju tvärtom. Alltså. Det här är ju liksom att säga att hon vet precis vad hon gör. Och nu ska hon välta det här. Hon hjälper till att välta det här. Faktiskt. Och det är någonting man faktiskt måste förstå också i det här sammanhanget. Det går inte att spela sönder det här utan att ha folk på insidan som jag sagt tidigare. Alltså det gäller ju att korrumpera sönder den här korrumperade strukturen och den verksamhet och de målsättningar som har, eller som människorna där har i det här. Och det är ju ett tydligt tecken på att när Jent Saki säger att hon är den sunda människan i dårhuset då. Ja, då har vi kommit en bit kan vi säga så här. Och en annan figur som är lite speciell det är ju den här Elon Musk då och han är ju en, så att säga, produkt av det här med, ja, det är många som blir miljardärer, eller så att säga, det är ett antal nyckelfigurer i opinionsbildningsprocesserna som har blivit miljardärer på Nasdaq. Då kan man börja i den änden, kan man säga så här, Nasdaq, vad är det, vem äger det, vem kontrollerar det, vem kan man nu bläddra kurserna där och så vidare i den här delen. Då, då kan man ju säga så här, då, då har, tycks de där fylla någon konstig funktion där. Och man, kan ju ganska lätt konstatera då att de måste ju finnas. De här grejerna är inteckjättarna och, och så vidare. Det är inte sällan kopplat då till någon form av telekominfrastruktur och de ska betala licensavgifter som Bill Gates och så här till exempel. Han kommer ingen vart utan de här licensavgifterna. Apple kommer ingenvart, Tim Cook han kommer inte en millimeter utan att betala licensavgifter och han förhandlade och försökte och de här förhandlingarna är naturligtvis någonting man gör så säga för syns skull, för egentligen så är det bara klart vems fan som bestämmer. Men man måste ju ändå spela det spelet så att det ser trovärdigt ut alltså. Tim Cook måste vilja inte betala så här mycket. Nej, och så kör man den här jävla fixprocessen då, så, eller teaterprocessen. Och den är tvingas han betala i alla fall, men det ska inte vara så mycket så att ja, alla ser vad det här är för någonting i verkligheten. Så, och det här det är någonting som har pågått. Och Elon Musk, han tycker det här med artificiell intelligens är naturligtvis någonting som är intressant. Och eh, man kan till exempel koppla upp apor då och eh, få styrning på dem. Genom datorer och eh, ja, som sagt, han... Eh, man kan spela tv-spel med hans sinne. Säger Elon Musk. Och samtidigt som det här händer ungefär, inom ramen för ett dygn i alla fall, då har Spotify kommit på att de har patent. Det är också en sån nasdaq miljardärs opinionsbildningshistoria. Då har Spotify kommit på att man kan mäta, de har patent man kan mäta känslor genom att, så att säga, identifiera människors låtval och sen jämföra dem metadatamässigt då med hur folk gör val i övrigt och sen så kan man då få hela befolkningar, eller individer då, i befolkningar, ja, kartlagda efter det här då, då. Och det är väl i sig då, kanske det låter inte så farligt, men det är ganska farligt helt enkelt. Och att Elon Musk gör det här just nu, det är ingen slump. Att Elon Musk inte skulle veta om vad han är inblandad i för någonting. Det är helt uteslutet. Han har ju till och med så många satelliter uppe så påven blir orolig för att det ska bli krockar. Och ja, de är ju inte exakt samma generation de två. Och ja, vi kan väl anta i alla fall att Elon Musk vet vad han gör mer eller till större del än vad påven gör sett ur ett geopolitiskt perspektiv just nu. Och Elon Musk tycker att det är kanske inte så lyckat det här som Spotify gör, kan man väl säga sammanfattningsvis. Då. Och, eh, men som sagt, det handlar om opinionsbildningen. Människor måste förstå vad det här är för någonting. De ser framför sig i det här och de måste dra lite slutsatser i förhållande till de omgivande perspektiven Ja, det parallella perspektiven också så vidare i sekvenserna i, ur de här perspektiven då. Det måste faktiskt växa. Det är naturligtvis en helt given grej att det är ett eh, direkt angrepp på demokratin när eh, det blir som det blir i Myanmar och eh, Joe Biden, under underlivsporslinet, Delawarean kandidat, han tycker att nu är det jävlare med dags för sanktioner. One could never have guessed. Men som sagt, det är... Det är vad det är. Och det handlar om opinionsbildningen. Och det är den som är styrande för allt det här. När tiden är mogen. Man kan säga så här att vi har allt, sa man från... NSA's sida, eller Bill Binneys sida i vart fall och de andra fick väl hålla käften fortfarande. Så. Vi har allt. Det gäller bara att skapa den rättsliga grunden för så och eh, ge det juridisk bärighet, men inte riktigt hela sanningen. Det gäller också, det är ingen idé att komma med det där om folk, alltså den juridiska grunden och, och, och så säga, det här, eller den rättsliga grunden och det här, det är ingen idé att komma med det om inte så att säga, opinionsbildningsklimatet är tillräckligt anpassat efter det. Och Det är möjligtvis så att lagstiftaren kan ha tänkt längre än befolkningen i allmänhet och kanske haft ett ärligt uppsåt i något enstaka fall i världen. Det, det är möjligt det kan vara så och därför är det ju extremt viktigt i så fall att se till att opinionsbildningsklimatet eller manegens botten då är tillräckligt krattad för att ens kunna komma med de här rättsliga utspelen. Det går inte annars. Jag menar, då, om det så gick ut på att ni ska, på tisdagar ska ni ställa upp er här, 10-10 ska vi hugga huvudet av er för det är bra. Alltså, det, dra analogin bakåt istället, då var det rimligt med blodsoffer till gudarna. För att få ett visst resultat på skörden eller motsvarande. Det är inte helt säkert att kopplingarna mellan det här blodsoffret och nederbörden och klimatets utveckling var så där superstarkt. Det kanske inte var den rakaste vägen så. Det kanske var andra saker som låg emellan där. Det kanske rentav inte hängde ihop alls så mycket just som man tänkte sig. Men man tog gärna den kortare vägen helt enkelt. Det kunde folk förstå. Offrar vi några människor så de dog och blodet här det var ju viktigt för människor så att Då jävlar, då skulle minsann vädrets makter bli vänligt inställda helt enkelt. Och det kan man väl tycka är lite urmodigt så här års. Eller ja, inte bara så här års kanske, utan ja, i den här tiden då. Och, jaha, äh, äh, det kommer upp andra grejer så här och äh, jag vet inte om ni kommer ihåg det men det var ett jävla chatter om äh, Brännan och Klapper och Komi. och deras säkerhetsklassningar. Och det kan man väl säga är en detalj som man ska ta lite fasta på. Därför att de har någonting som i USA då, att de här säkerhetsklassningarna som till exempel underrättelsechefer har, de innebär då att man har kvar möjligheten att gå in i systemen och söka information efter man har slutat på tjänsten helt enkelt. Och det är ju liksom lite originellt. Och Man kan ju säga så här att det är ju självklart att det är så, fattar ju många förstår det liksom att ja men hur i helvete ska man kunna vakta ett korrumperat system som man själv har medverkat i om man inte kan se vad folk håller på med i systemet? Det är ju självklart. Om de nu, Brännan till exempel, vet vad han har gjort, ja, då måste ju han höka på de grejerna och ser han att folk är inne och rotar i det där, då måste han sätta stopp för det. Såklart, det måste ju vara så. De måste ju ha en sån säkerhetsklassning för att korruptionen ska kunna fortleva. Den skulle ju dö på en gång annars. Det skulle ju komma in någon som, och sen skulle den börja rota i det här och då skulle man inte hinna göra någon vidtag, mot och steg i tid helt enkelt. Då skulle man bli offer för omständigheterna istället och så kan man inte ha det. Det är därför den där situationen, eller så att det förhållandet gäller nu. Alltså man, de har kvar sin klassning för att kunna vakta, för att korruptionen ska kunna leva vidare. Och kommer det in någon dåre då som i till exempel fallen Michael Flynn har varit inne och petat i det där. Då måste de ju göra sig av med honom. Det tror väl fan det. Det går inte annars. Då faller det där. Helt bombis så alltså. Det smäller då alltså. Så fick vi in en göteborgare där då. då. Och eh, nu gör Joe Biden så att han tittar på om man, eh, man inte kan dra in eh, Donald Trumps tillgång till underrättelsetjänstmaterial. För naturligtvis har presidenten det här också. Och vad kan det möjligen vara som egentligen är syftet bakom det här? Man försökte ju från början där och jag är inte riktigt säker på att det var ett ärligt försök ens, utan det var så att säga ett anslag till det här som kommer nu, som i sin tur kommer garanterat leda till att när man är borta från tjänsten, då har man inte tillgång till underrättelsetjänstmaterialet längre. Den enda anledningen som det kan finnas till att någon ska ha tillgång till underrättelsetjänstmaterialet efter avslutad tjänst, det är alltså att upprätthålla någonting som inte får komma ut, av en eller annan anledning. Och Men sekretessen gäller ju i alla fall. Liksom. Så det där handlar ju om att vakta internt i underrättelsetjänstkollektivet. Det är vad det handlar om. Och det här är någonting som jag inte tror att alla riktigt tänker på i de här sammanhangen. Och vad det här egentligen är för någonting som Joe Biden gör. Och den här grejen är ju liksom helt givet att... Ja, men vadå, ska inte presidenten ha kvar? Då ska väl ingen annan ha det? Han är ändå högst av det där då. Ja, men det kan man ju så att säga lätt, lätt köpa då, liksom, att nej, men det är klart att inte Donald Trump ska ha kvar det där. Om han inte är president, det tror väl fan det. Men vi ska nog tänka oss att det här kanske inte är sådär skitbra i en andra sammanhang heller. Och även om han inte har begått några brott så kan vi säga så här, andra som har begått brott ska ju i så fall absolut inte ha det kvar. Så. Och så kommer man, man alltså driva det här rent opinionsbildningsmässigt. och Ja, vad ska vi säga? Det är ju någonting som är smittat av Stockholms byråkrati det här. Lustigt nog. Och när det gäller Pennsylvania då så kan vi ju i alla fall bara säga det att nu börjar det rassla i den delen och den här bokvar då hon eh, kliver av och vi kommer få se i de här Swing states då en antal olika utvecklingsförlopp men vi slår ett slag för Arizona för vi tyckte att Arizona var ett cool båt alltså. Ett, ja, BB 39 alltså, numret på slagskeppet. Alltså. Ja, och hon var den enda som blev kvar på botten i Pol Harbor och nu reser hon sig igen alltså. Arizona reser sig igen. Det är bra. Det är tecken i tiden för oss som gillar de här symbolerna på det viset och då, då menar vi inte massa jävla trött och obelisker och alltså det där är ju... Ja, det får vara lite mer subtilt alltså och, och det är också lite sådär halvkul. Varför... Och om man nu säger så här, det finns ett intresse för symboliken men varför det en så jävla banal då? då? hytta en... ja, handhjärta, handhjärta liksom och så vidare. Ja men om de nu är så sofistikerade, kan de inte kommunicera bättre än så? Då är det liksom... Visst, man kan, säga, man kan väl säga så här att i någon mån, det här med isbjörnen på, eller ja, någon liten figur där på bokhyllan inne på tjänsterummet, tecken då på att man har då, så att säga insyn i vissa typer av så affärer och så vidare i en organisation då. Om man skulle ta Tullverket eller om man skulle ta Ericsson eller vad det nu är, så. Ja, står det en liten pingvin där så, ja då kan man räkna med att vederbörande hittar det. Visst, absolut, det, det säger inte att det inte finns så, men ja, man får nog se de liksom, historiska analogierna mer tydligt om man säger. Och det är ganska så centralt i det där, det, alltså, att tro att det är så banalt att de står där och gör handhjärtan. Liksom. Ja, men kom igen nu liksom. De skulle inte vara bättre strateger än så. Alltså, så här, jag är trogen er, jag är trogen er, men lägg av för fan liksom! Och ingen skulle se det liksom. <laughs> Nej, det där går bort alltså. Det går fet bort, alltså. Det är helt jävla imbecillt. Det är nästan som det här med judekonspirationer och sånt där som naturligtvis de här motståndsorganisationerna som Expo och de här håller på med Lekent Det är just det att fördumma. Och så säger han så här, de tror det finns en, eller en sån där konspiration då då. Ja, Och titta här, de gör det hemliga tecknet. <laughs> Okej, okay. det var det bästa de kunde alltså. Ja, men alltså. Det är att dumförklara sig själv att hålla på med sånt där alltså. Det finns omständigheter i sak, det finns personer, det finns organisationer och strukturer och så vidare i det här. Vi håller oss till det alltså. Hårda grejer helt enkelt. Det här med att eh, lite, vi covidiotiar oss lite grann där. nu, ja oh, ett par minuter så här. Och eh, det är sju som dör på ett spanskt åldershem Efter att ha fått covid-19 vaccin. Mm. Vi kan börja med, alltså det är jävla konstigt här med... Och nu ska vi tänka efter här. Om vi tar en population, på... hur många bor på ett ålderdomshem? Inte, jag vet inte. Vi säger att det bor hundra på ett ålderdomshem. Och så kollar vi då frekvensen på dödsfall. Mot ett genomsnitt av befolkningen. Så är det nog inte alldeles ovanligt att dödsfallsfrekvensen på ålderdomshemmet är inte obetydligt högre än i befolkningen i gemen. Alltså, man skulle kunna säga så här att det är riskfritt att satsa pengarna på att det här går att använda i opinionsbildningssammanhang om man klär på det någonting. Som till exempel en covidsmitta. Det kommer att visa sig att eh, de här dör, i en större utsträckning än på andra ställen. Alltså problemet är att de dör, det gör de ju annars också, men det går inte att säga det just då. Faktiskt. Det kanske man också ska tänka på, hur man döljer saker i det här. Så. Och eh, redan där måste man ju då liksom, och, och därför kröper ju det här ner i åldrarna och såna här grejer, för då börjar ju folk fatta att inte här i Sverige dock, började förstå då att det var ju lite dumt det här kanske. De, här var ju liksom, de dog ju ganska, ganska mycket högre utsträckning än vad folken i gemen gjorde, så det kanske skulle bli lite tydligt då sådär. Och, och ja och sen om de hade covid efteråt, det, ja som sagt, testerna sa ju ingenting då. De kunde ju inte fastställa om det var eller inte var sådär. Så man kan väl säga att det tycks ha legat i testets egen natur då, då resultatet. Och det får man också tänka på. Nej men, vi tar en sväng med Iran till exempel och det är avslöjas då i en så att säga högerinriktad tidning i England då, eller mediautlopp, eller ja vad säger man, en mediekanal. Ja, så kan man väl säga så här, när den iranska spionchefen bakom... ja... bombplanering då, i Paris. Och han hade kontakter över hela Europa. Okej. Okay. Men då undrar jag vän av ordning. Men är det verkligen säkert då att den iranska befolkningen är gemen allmänna med den iranska befolkningen? Jag känner massor med iranier jag kan säga så här. Ja, alla är inte genier, men jag kan säga så här. De är exakt som människor i allmänhet är. Alltså, det är liksom ingen som skiljer. Och, och en del har faktiskt mer heder faktiskt än vad svenskar har, vilket då naturligtvis inte är något stort betyg på det sättet. Men man kan i alla fall säga så här att det finns ingen anledning att tro att Iran i allmänhet skulle stå bakom en bombplanering mot ja, befolkningarna i Europa. Vad är det för jävla dumheter? helt enkelt. Däremot så kan man säga så här, det finns inte färre och inte fler heller korrumperade människor i Iran. Det finns precis som på alla andra ställen. Inte som i Sverige i och för sig, så mycket korruption finns inte för det här är det mest. Det här är kärnan på den här skiten, rakt av. Ja, och ja, vad ska man säga, vi luras bara fulare. Det, det är liksom vi kan låta dem stjäla pengarna om vi vet vad som kommer längre bort. Så är det ungefär. Så är svensken i förhållande till omvärlden. Vi är dumma så in i helvete ur några perspektiv. Men när det kommer till att vinna på det själv på lång sikt. Då är svensken listig minsann. Närheten eller guldgrävarspänsten. Den har skapat viss uppfinningsrikedom i de sammanhangen. Och det är ju inte sådär jättebra, men som sagt, den iranska befolkningen ser inte på sin omvärld på det sättet att vi ska spränga dem i luften. Som man försöker göra gällande i högertidningen alltså. Det där är ren polarisering och ingenting annat. Och den typen av verksamhet, det är ju sånt som skapar känslor och förleder ifrån sakfrågor och så vidare. Det är lite tråkigt att eh, konstatera att det inte går snabbare i fallet med Olof Palme och eh, Stig Engström deltog i 11 skyttetävlingar i Expressen då, nu och häromdagen. Eh, Naturligtvis, som vi har sagt, Stig Engström är en figur som så att säga kommer leda vidare i det här. Det är inget snack och det är så att säga i de strukturer han har befunnit sig som svaret på det här. Och man kan säga så här, inte, inte, det kan vara en byggnadsstruktur då, företrädesvis Tulehuset, som kommer ha en roll i det här. Och det är inte osannolikt att vi hittar Stay Behind i det här. Och det finns, fanns en anledning till att han byggde om Tulehuset. Och Thulehus finns för övrigt i rätt många städer, eller inte i rätt många, men ett antal städer runt om i Sverige. Vi kan säga att det här med Thulerierna, det får man faktiskt börja ta fasta på och man ska ta fasta på det här med Stay Behind och den verksamhet som har bedrivits i, inom ramen för den regin, även geopolitiskt och alltså internationellt då i det här. Och ja, man kan väl, om man ska vara lite, fatta det här lite kort då så att säga, så kan man väl säga så alltså här, risken för att Olof Palme skulle sälja ut det kalla kriget vid det tillfället han blev mördad, den förefaller var påfallande stor alltså. Bedö det, den bedömningen kan man nog tänka sig att några hade gjort. Sådär. Och eh, det är ju inte småsaker då och svårigheten att få in då, så att säga, krafter för att administrera det här, det är naturligtvis ingenting alls, det är bara så. Och man ska nog i alla fall inte utesluta att det är så stort och sen kan man möjligtvis mala sig neråt därifrån. Men man kan inte stirra sig blind på... Det är klart att varför lägger man då... Om vi nu tittar på fallet Christer Pettersson. Vi säger så här. Det kalla kriget kan ju antas vara ett av de större bedrägerierna i människans historia. Det är ganska dyr föreställning över hela tiden och rätt mycket lidande skit också. Och så vidare. Mm. Fine då, liksom. Och lustigt nog så är det så här att... Man, när man ska spela upp den här kulissen med vem som har gjort det här. Ja då börjar man ju inte att säga att det finns en konspiration och det finns liksom massa sådana här grejer. Man börjar ju inte i den änden. Man börjar 180 grader därifrån självklart. Helt självklart. För det vet man att det kommer folk inte... Utan det blir alltså den ensamme. Galningen dessutom. Han har inte ens planerat det. Han har inte ens kartlagt det här för mordet. Alltså det finns ingenting. Det är noll, verkligen. Han bara råkade ha en pistol på sig vid det tillfället, råkade befinna sig på platsen. Bara tillfälligheter. Inga så att säga förberedelser i något som helst sammanhang. Det var bara otur helt enkelt och tur i en omständighet, det kommer för, förberedelse och det här var bara otur. Man börjar i den ändan, alltså. man börjar inte prata om liksom att Ja men här åker kulissen med det kalla kriget nu, han kommer ju för fan tala om hur det. det har gått till med kommunismens skapade och allt vad som har varit liksom ända bak till Thulehuset på, på 20-talet och Palmefamiljen och familjen Wallenberg i de här sammanhangen. Det är register över försäkringsbolaget för att katalog katalogisera alla ekonomiska tillgångar som ariserades sen under ariseringsplatsen. Det finns hur mycket som helst som går att nypa ihop det här med. Man kan inte börja i den ändan, då kommer liksom det att vända upp och ner på hela samhället rakt av. Så det var inte att tänka på, utan det är andra ändan som gäller i den meningen. Och sen är det frågan om hur högt, så att säga, hur högt upp ska man lägga anslagsnivån? Man måste ju börja och titta i alla fall. Alltså vilka geopolitiska sammanhang var det här, vilken tid var det? Man kunde se att det var som ubåtskränkningshistorierna och så vidare, det trummades upp i den ändan. Kalla kriget måste ha en mera, så att säga, ett starkare momentum, en starkare drivkraft och så vidare. Det här arrangerades som det gjorde och så vidare. Ubåtsfrågan var i någon mening också ett ganska talande tecken i tiden för det här. Och sen kunde man ju se då med de här olika vapenaffärerna som fanns parallellt med det här. Och Bofors då framför allt. Och sen har vi då, och då Bofors är ju Bofors i Investorsammanhang, vad det är då. då. Och så vidare. Och eh, kopplingarna bak när det gäller då Bofors och SKF till till exempel nazismen och så vidare. Så då, då, då hamnar man in där direkt med Sven Winkvist och så vidare. Och eh, Volvo då, jag rullar, det är också Sven Winkvist. Och eh, ja, kort sagt, det är vad det var, ända bak till stadens fabriker helt enkelt i Göteborg. Och eh, det här är ju då, nu har man kommit till den nivån att Stig Engström deltog i elva skyttetävlingar. Det är rätt långt kvar till vi kommer bort i kalla kriget och de här grejerna. Men, och andra världskriget och så vidare och Tulusen. Men ja, det måste ju börja någonstans i alla fall. Men nu har man i alla fall eh, satt, äh, sagt att han har varit deltagande i skyttetävlingar. Det finns en skytteförening i Ursvik också, jag för det där man har ett antal medlemmar som absolut kommer att hamna i den där soppan vad det lider. Och naturligtvis, som jag sagt hundra gånger, så kommer utländska underrättelsetjänster att ha ett annat informationsunderlag än vad man väljer att delge den svenska befolkningen ifrån den svenska Stockholmsbyråkratins sida. Det är också helt jättesäkert. Men för att koppla tillbaka lite till det här och som jag vill slå slag för igen. Vi delar i alla fall inte jag på min sida på Facebook. Så jag delar allting i system. Alltså det finns en viss kronologi i delningarna. Inte viss utan det finns en krono klar kronologi tycker jag i alla fall. Den är inte lika klar för alla. Uppenbart, det vet jag och det kan inte vara så därför att det är min kronologi som är där. Och, eh, men för att visa i alla fall på hur det här så att säga är kopplat då i de här olika perspektiven i sekvenserna då, så kan man väl säga så här då att den här Milton Friedman som jag nämnde innan då, han fick Nobelpriset i ekonomi och eh, han och det är ju ett, säga, ett opinionsbildningspris. Och det här använder man sen då för att, så att säga, implementera ekonomiska teorier i olika länder. Och ha så att säga, en alltså, akademisk legitimitet för de här på, jävla påståendena man kommer med, de här dumheterna med... Alltså, hej och trickle down liksom. Ja, nu har det tricklat down rätt bra ska vi säga. Och det ska vi komma fram till på slutet här med de här jävla med miljardärerna som blir miljardärer på Nasdaq, gästar och såna här grejer. Och Det är inte så mycket trickle down där liksom. Och, och det kan man väl säga, det passar ju bra i tiden då att så här, Milton Friedman han tyckte till exempel i Sydamerika, Latinamerika, då att vi, man skulle ha vissa ekonomiska system och de ekonomiska systemen gick ut så här, på det här i, i grund och botten. Att telekominfrastrukturen skulle tillhöra Ericsson, gruvbrytningen skulle tillhöra Atlas Copco och kraftförsörjningen skulle tillhöra då ABB. Det var ungefär själva princip. Funktionen, det här spred sig över hela, hela den kontinenten, passande nog. Och sen hade ju då, och det var ju det obegripliga som jag pratat om, det var ju väl fantastiskt konstigt att amerikanska utrikesdepartementet och underrättelsetjänsterna inte förstod sig på det här med ekonomi bättre och maktstrukturer bättre. Det inte ens underrättelsetjänsterna i de här länderna tycks ha förstått det här bättre. Utan de bara hystade iväg det här till någon okänd part som dessutom såg till att låg bakom de här nobelfestligheterna då. Och, och skapar då så att säga akademisk legitimitet för dumheterna. Och det, det får vi säga är, liksom, här var en bra blåsning alltså. Så Milton Friedman är ju liksom en sån gubbe, vi delade ett youtube-klipp med det här, men om man tänker sig det här klippet ur det perspektivet, att det faktiskt vad som hände, vi har skrivit väldigt mycket om det här och ni kan googla eller söka i sökrutan på bloggen då med Milton Friedman där så får ni upp de här. Det här sitter alltså naturligtvis ihop med det här med Stay Behind och de här grejerna. Alltså det är intimt kopplat. Och vad som blir gemensam nämnare för allt det här, det behöver man liksom inte vara någon större tänkare för att förstå. Det kanske man nästan kan gissa på intuition om vi säger som så, eller bara gå på känslan. Var fan kan det vara bakom det här man tror, liksom det kommer ingen överraskning helt enkelt längs den vägen, utan det är det samma gamla vanliga. Och eh, ja, det är väl en eh, tråkig historia det här med Burma för den djupa statens vidkommande och man kan säga så här, det är ett steg för långt. När man började stödja det här då från Obama-administrationen, det blev för uppenbart och det här blir perfekt nu att spela ut som kort. Och det kommer man att göra, inte tu tal om den saken. Vi har väl en ganska stark uppfattning om att rätt många svenskar kommer att ha, tycka att det här blir rätt jobbigt med just Burma-frågan och eh, att Carl Bildt uttalar sig som han gör i det sammanhanget, det är naturligtvis rätt så givet. Vi tror inte ett ögonblick på att Carl Bildt har befälsrätt över sin egen stämma längre. Aldrig i helvetet, vi tror det. Ja, och som sagt, har månne SEC då satt tummen i ögat på Swedbank så att en bankholiday som var planerad inte kunde genomföras? Ja, det kan man ju det kanske tänka sig att de tänkte göra en bankholiday här och stänga ner på något sätt, men det kan man ju säga så här. När det gäller de här exekutivorderna så alltså är de här då, som vi sa förra gången, så sa vi då att de här tider, Tidshorisonterna är ute nu och för, första februari är så att säga ett sådant datum som är kritiskt och då har man så att säga rätt att ja, förverka egendom då. Det gäller naturligtvis om Swedbank har varit medverkande till eller inblandad i terroristfinansiering och olika verksamheter som verkar för att skada den amerikanska konstitutionen, det vill säga låtit pengar gå igenom över konton och så vidare. och Eftersom inte allting är färdigt, i vart fall inte, inte redvisat så, när det gäller då SEC och Swedbank, så kan man väl säga så här att redan tidigt så har nog Swedbank, ja, så säga, hamnat under visst fögderi då då, i det här. Och Ur det perspektivet kan man väl säga, får man väl inte bli så där alltför förvånad över att Brigitte Bonesson har en advokat då, som säger så, som så att han är helt övertygad om att hon inte har gjort något fel. Nej, det kan nog mycket väl stämma. Det här ska spelas ur, ut ur ett större perspektiv däremot. De här penningtvättshärvorna är naturligtvis någonting som även inkluderar kanske familjer till exempel, eller Hariri-familjer i Libanon där och det har tvättats pengar, vapen har sålts från Ukraina, Ukraina fanns, där fanns Swedbank och Swedbank har de här pengarna tvättats genom Baltikum även när det gäller Hunter Biden och så vidare och sen har de här pengarna gått till Clinton Foundation och så vidare och så vidare i all oändlighet. Det finns hur många kopplingar som helst så det, och det är inga problem, det är helt säkert. Och det är alltså ingen tillfällighet när SEC uppmärksammar svenska myndigheter och svenska banker på att det här fenomenet har ägt rum. Det är naturligtvis att svenska sådana rättsvårdande myndigheter är nog helt för jävla bedrövliga och det är naturligtvis därför det är Stockholms byråkrati och ingenting annat och det är avsett att det inte vara någonting annat än Stockholms byråkrati, punkt slut. Men när SEC hör av sig om det här då säger man så här, nu tänker vi göra någonting åt det här och vi tänker gå till botten med det här. Och botten kommer nu. Botten på de här penningtvätthärvorna de kommer i samband med det här alltså. Och om man nu hade tänkt att stänga av bankerna här så kan man inte stänga av bankerna här om, så att säga, amerikanska myndigheter har bestämt sig för att hålla det här öppet enligt de exekutivorder som Donald Trump har skrivit. Så är det också. Det blir ingen bank holiday, det blir inte ens nedstängt internet i den meningen, för då fungerar inte bankerna i det här, kan vi säga då. Det kan inte bli något annat. De kan sitta och gapa hur mycket de vill om farliga hit och dit, men det får nog bli något dramatiskt med strömmen och det tror vi faktiskt inte att man glömde bort från amerikansk sida i det här. Vi är helt säkra på det. Den här impeachmentsgrejen då, för det här som ni märker, det går ihop alltihopa, det konvergerar och det är ju naturligtvis lite svårt det där med att ställa någon inför riksrätt som inte längre är president för att Vederbörna ska få sparken från sitt ämbete och dessutom är det då, så att säga, rent statistiskt inte möjligt att få två tredjedelars majoritet i senaten, vilket krävs då för att han ska bli fälld. Så det där är ju liksom... Men det går som sagt inte ut på det, utan man säger ju då att det här är illegal and the sham. Och visst, ja, olagligt kan man ju diskutera möjligen då, men ett bedrägeri är det ju också i den meningen att det går ju faktiskt ut... För eftersom man uppenbarligen spelar med på det här från Donald Trumps sida med de här då rättsliga eh, representanterna, eller advok företrädarna, advokaterna. Så då kan man väl säga så här, då går det ju ut på att exponera något annat och vad kan det här andra som ska exponeras möjligen vara för någonting och som Ruder Gelléan sa från början alltså. Om det nu är så att det har faktiskt eh, gått av valfusk allt det här. Menar, Donald Trump har ju, kan ju inte gärna ha, till exempel, han kan ju inte uppmanat till våld och, och grejer då på Kapitolium. I, I samma andetag som man konstaterar att det här har ju varit planerat länge av andra. Att instigera det här. Då kan ju liksom Donald Trumps... Det går inte alltså. Då måste man ju i sådana fall påvisa i så fall att det finns en kedja däremellan. Mellan Donald Trump och... Alltså, och det har man ingen. Så. Och Däremot så har man ju en del till AFA och eller Antifa däremot. Och Antifa kommer att komma i ropet här i Sverige på ett annat sätt. Och Man kan säga att det andra sättet är inte det sättet som alla önskar sig, kan vi säga så här. Och ja, vi har, De har lite otur, verkar alltså med folk. Och en del finns på film. Nu är de i USA och är åtalade. Men de finns på film från Sverige, Malmö. Till och med undertecknad är med på en sån film när de är där. Det var en dragkamp om en banderoll vill jag minnas. Kan man ju tänka på sådär. Och ja, det är så här, förtroendet för svenska myndigheter är ju vad det är och det borde så vara naturligtvis eftersom de är Besudlade av Stockholms byråkrati och ingenting annat och det i sin tur är ju någonting som... Ja. Det korrumperar helt enkelt och det är ju inte så bra. Och ett fint exempel på det här det är naturligtvis polisen i Haninge och det har alltid varit på det viset och det finns hur mycket historier som helst och de kan jag koppla ihop till Estonia och så vidare och så vidare och så vidare. Ur flera perspektiv. och Ja, det är som det är. och Det måste så att säga kommas till rätta med. Nu därmed inte sagt att... Alltså, det Fisken ruttnar från huvudet det är säkert, det är många poliser i Haninge som är riktigt bra. En del tycker jag väldigt, väldigt mycket om. Sådär. Men, men det finns också en hel del andra i de sammanhangen. Och som sagt, det ruttnar uppifrån, inte nerifrån på det viset. Och jaha, det är, tullen är ju en annan sån här ja, instans som jag tycker är fantastisk alltså. Och, ja, det är väl eh, lätt att överskatta tullkriminalens underrättelsetjänstmässiga insatser, enligt de som vet då i det här fallet, när det gäller det. Och det kan ju vara fallet så, att det är så. Och jag kan väl säga så här att när de plötsligt börjar ta knark för 70 miljoner på ett dygn. Då är det ju något i underrättelsetjänstklimatet som har förändrats. Naturligtvis görs det gällande att det är stickprovskontroll, men nej då. Inte då, så är det inte. Lika lite som att de här som håller på med narkotikatraffiken skulle försöka besticka, alltså det, men nu det behövs inte det göras, det här är ju så att säga skickat, det är inte narkotikahandlarna som mutar tullen på det sättet, kort alltså. Nej, det går inte den vägen, det går den vägen. Så är det. Det ruttnar från huvudet på fisken. Det kommer uppifrån. Det är därför Tullverkets generaldirektör ringer till olika enheter på tullen då när grejer med Estonia till exempel, det här man smugglar militär materiel, alltså signalspaningsutrustning eller signalutrustning till exempel då korrumperade då av Ericsson. Ja, när man smugglar sånt då till exempel, det, det är därför. Alltså, det går den vägen, inte den vägen. Det måste man tänka på. Fisken ruttnar från huvudet då och det är ju lite typiskt svenskt då. Och eh, på tal om det typiskt svenska, Sergej Lavrov säger att Sverige är inte transparent om Navalny Och ja, det är som sagt, när det gäller Navalny säger Lavrov så här, vi har inte heller fått något svar på vår begäran till de svenska myndigheterna om på vilka grunder är FOI's laboratorium i Umeå, jag gjorde det här med Nobelpris Umeå där, slagit fast att Navalny förgiftades med en nervgas av typ Novichok. Ja, nej, det har de inte fått svar på. Och all den stund de svarar på det, då finns det problem med... Eller rättare sagt, då finns det rättsliga problem eller juridiska problem med det uttalandet. Så därför får de inget svar helt enkelt. Där står man med ryggen mot väggen. Man kommer inte, kan inte backa undan, kommer inte iväg därifrån. Man kan väl säga så här att även om då, ja, vad ska vi säga, även om Stockholmsbyråkratin naturligtvis härstammar från Stockholm och är någonting som Axel Oxenstierna har gjort centraliserat dit då för att kunna styra landet genom länen då så här, så är det en sak, det finns gjort orter då som faktiskt har varit då så att säga lite föregångsmässiga i det här och där är ju Axel Oxenstierna igen en så att säga tydlig markör för hur man avsåg att hantera det här. och Det var ju genom korruption då naturligtvis och ett av de ställena geografiskt då som ja, Axel Oxenstierna tyckte var lite extra bra, det var i Norrland, där hade man ju ett Indien, va? om vi förstod att rätt utnyttja det och där är ju alltså inte stenar och pinnar då som är frågan som ska göra uppror och krångla till det här då. Det här med att använda Norrland som ett Indien, det är inte det utan då, då är det till exempel då, dels är det indoktrinering av befolkningen och dels så är det då korruption. Va? Mm. Och, och det kan man ju säga så här att där, där har man då från rysk sida helt säkert gjort så att man har faktiskt en idé om att man, så att säga, den produktiva kärnan i det här, ekonomin här i Sverige, den bör nog kanske saneras en smula i förhållande till som det är nu med Investors roll i de här sammanhangen. Det är nog en hel del saker som skulle vara helt annorlunda om inte de ekonomiska resurserna fanns att bruka för de här korrumperande intressernas vidkommande. Så Då kan vi ju uttrycka saken utan att för den skulle säga för mycket. Det är naturligtvis tråkigt med den här Antifa-militante Karl Nilsson som är åtalad då, och, men han kommer som sagt att leda in det här vidare. Och är det inte han så kommer det att bli genom de här, vad ska vi säga, tech-miljardärerna. Där finns en annan väg in i det här, men det kommer hamna i Sverige i alla fall, det här med Antifa. Helt säkert, det är inte bara Skellefteåmannen alltså som har umgänge i Beverly Hills och eh, Spotify och så vidare med det här med att tvätta hjärnan på folk. Det är en rad olika grejer i det här och eh, naturligtvis filantroper är givmilda jävlar för allas bästa. Det visste redan Rockefeller och han har liksom inte varit någon framträdande figur i de här sammanhangen när man tänker på vad det moderna kriget består av egentligen. Så, så det till och med på lägre nivå så har det funnits sådant. Eh, ja, Brigitte Bonnesen. Jag känner mig trygg med att hon inte har gjort sig skyldig till det minsta fel, alltså uppger Per E Samuelsson för Dagens Nyheter. Ja, nej, det kan nog vara så. Det behöver inte vara alls så att hon har en del i något oegentligt oh, i det här sammanhanget. Det kan vara så att det finns figurer högre upp och där ska man kanske ja, krast säga då om vi tar då, vi var ju inne på SEB tidigare, så, så om man nu ska tänka sig då att man gjorde den här fulingen med kolet då, då i Tyskland och så vill man ljuger ändå uppenbarligen sådär, lite grann i alla fall. Då. Det, det kan vi väl säga, så det, det har man säkert gjort i fler tillfällen då genom historien. Det. Det ska nog inte helt uteslutas. Och där kan man väl tänka sig så här att det känns inte som att ett motto att verka utan att synas är det som gör att man stoppar in den egna banken som första kort att hitta. Men däremot kan man säga så här, från SCCs sida så kan man ju säga så här, att ta Swedbank och ta SE-banken. det är en signal om man vet vem fan som egentligen ligger bakom. Så kan man säga också lite fint. Det är en omskrivning för vad det här är. Vi låter det vara så, så länge, av det enkla skälet att vi ska rota ut eller röka ut den här rötan en gång för alla. Sådär. Och det är väl en hedervärd grej. Som sagt, dumpa Nobelpriset åt helvete börjar höras utomlands och det säger väl inte vi sådär jävla mycket om. Det är väl rätt så bra då. då. Och eh, ja, det här med impeachment. Det är en teaterrättegång och den kommer få med sig allting ifrån Myanmar till Zetterich och Podesta. Om det vill se så, så går det att dra lite hem. Och eh, ja, det är Ja, Lindsey Graham man hävda, eller hyllar Lin eller Liz Cheney. Det är alltså dottern till den framlidne här, Cheney då, som äh, har haft fingrarna i rätt mycket helt enkelt. Det är väl inte så mycket att säga om kanske så här, men Lindsey Graham vet vad han gör alltså. Det är också helt säkert, men naturligtvis folk i allmänhet börjar peka finger direkt och skrika. De glömmer bort att det här handlar om opinionsbildning och att de just klivit fel själva därför de inte kom ihåg att det handlar om det. Och det är väl det där som det måste vara. Carl Bildt hade tvungen att tala ut om det här, tycker han, då. Smygfilmade mötet med Navalny som vi tog upp 2018 redan då och länkar till från bloggen nu och så vidare. Och ja, det är väl enklast uttryckt är väl från den här talesmannen för Dimitri Peskov, alltså för Kreml, då, som säger att förmodligen är det inte patienterna av som arbetar för de västerländska specialtjänsterna, utan de västerländska undertjänsterna arbetar med honom. Det skulle vara mer korrekt att säga. Jag kan till och med vara specifik. Idag arbetar specialister från Central Intelligence Agency, CIA, i USA med honom. Och Carl Bildt finns ju på filmer i de här sammanhangen då. Och ja, det är väl eh, inte sådär... Eh, det kanske, Carl Bildt han kanske inte vet det, och han, men han, han snattrar ju på med sitt då, och Liljucken där. Och det är väl som det är. Faktiskt. Det är inte första gången han får sådana här instruktioner, fortsatte Peskov. Då. Instruktionerna som ges till patienten är uppenbara. Vi har sett sådana här beteendemönster vid mer än ett tillfälle. Ja, det är nog helt säkert för det finns film från flera. Och det är nog inte alla filmer som man har så att säga, redovisat. Men ändå, det är typiskt. Vi kan också säga så här att... de... ja. De sakliga tekniska, ta, den sakliga tekniska bevisningen för dominion är ju faktiskt klar sedan i början på december. Men varför gick det inte då, väcktes inte liksom, talan väcktes i olika rättsliga instanser, men vad hände ingenting för då liksom? Vad beror det på? Jo, man hade då naturligtvis angett en så att säga, processrättsligt felaktig grund då i det här. Med talande och svaren, alltså. Det är kärnan och svaren då. Och eh, det är ju... Ja, vad ska man säga? Det har man gjort med flit då alltså. Och då handlar det återigen, precis som i fallet med Swedbank, att visa någonting längre fram, längs vägen i det här. Det är, det är längre planering alltså. Inte det där korta. Det måste vara längre kedjor helt enkelt. Och det är alltså flera sekvenser i varje perspektiv. Och det är ju ganska viktigt att tänka på. När vi har kommit in här att Tucker Carlson på sin show sitter och säger så här att det är... Ja, till och med tänker Biden göra då District of Columbia till en amerikansk delstat då. En, ja, ska man säga? Och det skulle ju naturligtvis med fördel då göra så när Delawareian Candidate och Joe Biden eller underlivsporslinet alltså. The 51th American State, a more corrupt English speaking version of Monaco, säger han då. Mm, som sagt. Det här är vad det är. Och ja, som ni märker så börjar vi komma tillbaka till början igen och har gått varvet runt. Men vi tar till exempel den här med, ja, Jeff Bezos tänker då kliva ner som CEO, eller ja, exekutivchef då för Amazon. Och eh, AVS då, Amazon Web Service, är någonting som är intimt kopplad med Ericsson eller till Ericsson och som sagt det här är bara att läsa på hemsidorna. Det är inte ens att diskutera Amazon Web Services och Ericsson har hand om Pentagons informationshantering och CIAs informationshantering. Och om man, de här förstatligas, de här, den här enheten då med AVS då, så kan man ju säga att eh, då är det jättesvårt det här med Ericsson i de här sammanhangen för det är ju ett nationellt säkerhetsintresse in, redan innan. Det har vi sagt så många gånger nu. så Det, det här är inte liksom nu jätteotydligt. Det är, jag tycker jag behöver bara sätta igång pratet så går det av sig själv. Det. Och ja, jag har sagt det så många gånger faktiskt. Det är ganska så bra att tänka på det här med kineserna. Och vad de tänker egentligen. Om man ska tänka så här, hur tänker kineser? De tänker så här att eller hur säger de i vart och säger så här? De, när de vill någon riktigt illa, då säger de önskar evigt liv. Mm, tänk hur svensken i allmänhet resonera kring en sådan tanke. Det är lite olika längd på eftertanken om man säger. Och det kanske man ska ta fasta på att det är. Det tror jag är en bra grej som svensk, faktiskt. Det är eh, Navalny och Bildt. Gå gärna in och kolla på bloggen jag har lagt upp på Facebooksidan idag också om det där och eh, då kommer vi då lite grann fram till Pentagon igen då och den här soppan med ja, som det här är egentligen. Och då kan man säga så här att den nya Pentagonchefen, alltså det försvarsministern, han säger så här. Ingen kommitté eller underkommittémedlem kommer att utföra något arbete förrän de har utsetts ordentligt, såvida de inte har ett aktivt möte. Och han gjorde så här, han massutrensade de rådgivande nämnderna. Då undvek Austin, något som han heter, att särskilja specifika tjänstemän, vilket kunde ge utseendet av att beslutet var politiskt motiverat, istället för att helt rensa ut, alltså kåken, hela huset då, och börja om från början. Han ansåg alltså att det var det mest rättvisa sättet att närma sig frågan berättade en försvarstjänsteman för, nyligen för reporter reporter. Alltså han rensar hela skiten. Och Om nu det här med Amazon och Ericsson finns där, så finns det rätt mycket tjänstemän. Det finns rätt mycket Stockholmsbyråkrati i Pentagon, kan vi utgå ifrån. Att Donald Trump skulle kunna hantera det på en mandatperiod. Det skulle möjligtvis kunna, om man bara ägnade sig åt Pentagon och inte gjorde någonting annat. Kanske, men inte ens då är det trovärdigt. Men nu kommer det påpassligt nog, kommer Joe Bidens tillsatte här och gör det här. Och ingen kan ju klaga till och säga att Joe Biden är inte president. Det kan ju ingen av dem säga. Det finns ju inte en möjlighet. Det går inte. Utan det är bara att sitta still och hålla käften och acceptera vad han säger. Hur dumt det än är i det fallet. De har inget val. Och det kan man ju säga, så här, bättre än så går det inte att spela det här. Och ja, vi kan väl säga att det är ganska så tydligt att den här Mike Lindell som blir bannad från Twitter och han provocerar fram saker nu hela tiden. Och han har teknisk bevisning i det här. Och den tekniska bevisningen tillsammans med tidigare teknisk bevisning kommer att göra gällande vad som gäller helt enkelt i den delen. Och det är ju som sagt någonting som leder vidare i de här sammanhangen ända bort till Swedbank och avstängda banker som inte kunde stängas av och så vidare i Sverige då. Det kommer att visa sig kort sagt. Det är märkligt det här med hur folk ser på det här att nu ska ju då, då Huawei tillsammans med en massa företag gör då en global standard för de här internetverksamheterna. Och det är ju lite speciellt får man säga. Alltså är också, för vi har ju någon form av problem nu, det är många eniga om faktiskt. En sak som folk inte alls verkar vara lika eniga om det är hur fan kom vi hit egentligen? Det fanns inget internet innan idag och nu ska det bli ett liksom. Det fanns ingen som kontrollerade telekominfrastrukturen på det sättet, utan det var liksom något annat. Det var, fanns inga sådana här spionorganisationer som spionerade över Gud och hela världen och dessutom åkte fast för att göra det i olika sammanhang. När det gäller telekombolag alltså, och diktatorer. Det är märkligt och, och då kan man säga så här, vad är oviljan till att nämna det här vid namn? Vad, vad bygger den på? Vad är det för någonting egentligen? Det kanske man ska fundera två gånger på innan man tar ställning till vad vederbörande håller på med. Här hemma blir det skitdumt och för alla som har tyckt att Lena Melin var någonting bra så är ju då bedömningen i de led som motverkar den djupa staten uppenbarligen den att Lena Melin är om inte sämre än Wolfgang Hansson och Anders Lindberg. Ja, vi kan väl säga så här. det verkar, ansenligt verkar inte vara det hos något moraliskt geni i vart fall. De tycks inte se på Lena Melin som något moraliskt geni. Det verkar uppenbart faktiskt. Och för att börja sno ihop det här nu då så kan man säga att ja, 1%-andelen för amerikanerna då har tagit 50 biljoner dollar från den bottenliggande 90 Och här har vi de här techgubbarna alltså. Vi har Bill Gates, vi har Bezos, vi har Elon Musk. Och vi har Dumsuck, höll jag på säga, men Mark Zuckerberg. Det är ju som det är och de här har ett hyfsat beroende av Nasdaq. Hyfsat beroende. Faktiskt. Det är väl värt att komma ihåg det i de här sammanhangen. Och särskilt då när det här spekulationståget går här. Om någon tid. Frågan är vad det kommer riktas emot. Och som sagt, det här handlar om de här tider, ja, så att säga, tidsintervallen nu. Det är nu, den här veckan, som det här börjar effektueras och så säga, den, st den större spelväxlingen går av stapeln. Och ja, jag tror att det var till långt det här och ja, ni ska ha ett stort tack som alltid för det ni gör. Och som sagt, vi uppskattar vad ni gör, något helt otroligt. Det är ni som är utvecklingen och det är ni som gör utvecklingen i det här. Det är bara så. Tack för att ni stöder och följer den här kanalen. Be era vänner prenumerera. Tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon och som sagt fördjupningarna på karlnorberg.se. Använd sökfunktionen och kom vidare och be vänner och bekanta att göra detsamma helt enkelt. Och ja, om ingen ytterligare dramatik inträffar så där utöver de här småsakerna som har hänt de här sista dygnet. Så ja, då antar jag att vi syns på fredag. Och med det får jag önska härskapet en trevlig onsdag.